Det är jag som är Viktor Berg. Jag är 12 år gammal och spelar i Värmdö IF. Nu ska jag visa hur jag övar på mina sorrofinter. När jag sorrar så brukar jag tänka på att... Jag brukar faktiskt inte tänka på så mycket. Jag brukar gå på instinkt och försöka med saker som jag ser som andra gör. Det händer också att man surrar på match. Jag brukar inte använda någon surroklubba när jag surrar för på match. Och när jag surrar på match så då är det då gör jag inte något så här jättesvårt, utan det är mer om jag kommer bakom mål så brukar jag lägga in den med sorr och fint. Jag har en kupp som heter Skorpions kupp. Avgjorde jag, vad heter det, på, jag tror det stod 2-2. Det var sista minuten i gruppspelet på första match. Så fick jag turen att göra mål på ett sorr och mål. Det är oftast det här läget när jag gömmer sorr och fint. Man kommer bakom mål och så det är som en hockeysorr att man går runt och så lägger man den i närmsta. Men det man måste tänka på för att inte få höra klubba, det är att när man slår i, man kommer slå i stolpen. Och då är det stor chans att den åker upp. För man kommer i så kraftig fart att den åker upp. Och då måste man tänka på att hålla i klubban hårt. För annars blir målet inte giltigt.